Bara en sak är riktigt säker här i livet. Döden. Den tar oss alla, utan undantag. Varenda en kastas ut i intet. Eller? Jerusalem, ungefär år 30. För 3 dagar sedan dog Jesus på korset. Nu är det slut. Allt är förbi. Men när 2 kvinnor går till hans grav sker den fullständiga överraskningen. Graven är tom. Gud har uppväckt Jesus från de döda. Inte bara hans själ, utan också hans kropp. Efter sin uppståndelse möter Jesus många människor. Han talar med dem, äter med dem, låter dem röra vid honom. Han är en man av kött och blod. Ja, så var det den gången i Jerusalem. Och sedan denna händelse tror vi kristna att Jesus har segrat över döden. Inte bara för sig själv, utan för oss alla. Men måste vi ändå inte dö? Jo, det måste vi alla. Och sen, vad händer då? Kommer vi att födas igen som någon helt annan? Eller som något helt annat? Eller flyger vår själ på något sätt ut i världsrymden och förenas där med alla odödliga själar till en enda stor världssjäl? Vi tror i det jordiska livet är var och en unik individ. Ingen kan förväxlas med någon annan. Och i livet efter döden är det på samma sätt. Gud vill inte att någon går förlorad. Inte heller när vi dör. Särskilt inte när vi dör. Vi lever i hoppet att han tar emot både själen och kroppen. Exakt hur det ska gå till, det vet vi inte. Men att han gör det, det får vi lita på. Sen det som hände med Jesus för 2000 år sedan.